Det finns en dryck som är utbredd jorden runt i så gott som alla länder. Många människor tycker mycket om den. Ja, det finns en del som tycker allt för mycket om den. Den är vanligt förekommande i alla livsmedelsbutiker. Ja, det finns till och med specialbutiker. Ja, du har säkert kommit underfund med vilken dryck det är vi pratar om. Nämligen öl. Hallå där! Va? Vad håller du på med, va? Vad sa du? Stopp, stopp! Nej, det var inte öl jag skulle tala om. Det var en annan dryck som innehåller öl.